Miljöpartiets språkrör valdes om, men öppet missnöje mot regeringssamarbetet. Tony Blairs Labour vann med knapp marginal. Tories ledare avgår efter parlamentsvalet. CSKA Moskva kan fråntas finalplatsen i UEFA-cupen efter gårdagens målvaktsattack. Publiksiffrorna i damallsvenskan sjunker. Nu kräver även spelarna bättre underhållning. Känn kraften. Nya Star Wars siktar på din plånbok i ekonominheterna. God kväll. Miljöpartiets två språkrör omvaldes idag på partikongressen i Gävle. Men det blev strid om posten till partisekreterare. Många i Miljöpartiet är besvikna på regeringssamarbetet och ville visa sitt missnöje. Miljöpartiet är en del av regeringsunderlaget. Utan vänstern och de gröna skulle Socialdemokraterna inte få igenom många beslut till riksdagen. Trots det gröna inflytandet finns det många miljöpartister som är besvikna på samarbetet. Några talar om partiets förlorade själ. Och som en markering mot partiledningen utmanades partisekreterare Håkan Wåhlstedt av flera kandidater. Alltså man kan säga att det har funnits ett visst missnöje bland många unga miljöpartister för att med det här med samarbetet med Socialdemokraterna, att man har kompromissat bort en del av sin ideologi för att få mer kortsiktig makt. Jag vill ju bli partisekreterare för att förändra någonting i Miljöpartiets framtoning, skulle jag säga. Vad är det för något då? Ja, den framtoning som det har blivit lite grann, som blir mer och mer, det är ju att den är lite toppstyrd. Ja, det känns som man inte lyssnar riktigt på gräsrötterna. Tycker du att Miljöpartiet har förlorat en del av sin själ i samarbetet med regeringen? Det är svårt att säga, så på sätt och vis, i och med att vi ska vara ett systemkritiskt parti och om vi sitter med i systemet så är det en bit av vår själ. Men samtidigt så måste man ju poängtera att anledningen till att vi finns är ju att vi vill göra förändringar. Jag tycker att vi har fått igenom väldigt mycket av vår politik under den här mandatperioden i tydliga förändringar, som till exempel friåret, grön skatteväxling, en mycket skarpare politik när det gäller fisket i Östersjön och väldigt många andra frågor. I Storbritannien vann Labour en historisk tredje period i parlamentsvalet, men segern för Tony Blairs parti var knapp. Majoriteten har blivit betydligt svagare. En historisk segrare, men försvagad och klart nedtonad sedan partiet tappat stort, framförallt i London. I know that Iraq has been a deeply divisive issue in this country. That's been very, very clear. But I also know and believe that after this election, people want to move on. They want to focus on the future in Iraq and here. Many, many people saying, well, you know, we like Labour, we admire what they're doing on the economy, we admire their social justice ambitions, they've been very good for the hospitals, schools are better, but we're very unhappy about Iraq, we're very unhappy about Tony Blair as a leader, we don't trust him, we don't respect him as a man. It's not the same as 7 years ago, where there's big celebrations along the River Thames, you had flags, fireworks, but today it's very quiet. En historisk Tony Blair i dubbel bemärkelse. Dels har ingen Labour-ledare tidigare vunnit tre raka parlamentsval, men samtidigt har ingen brittisk ledare haft så svagt väljarstöd som Tony Blair fått idag. Detta sker samtidigt som den konservativa ledaren Michael Howard plötsligt meddelar att han avgår. I want to avoid the uncertainty of prolonged debate about the leadership of the party. I want the next conservative leader to have much more time than I had to prepare our party for government. Tories ligger kvar på historiskt låga procentsiffror och ännu en i raden av konservativa ledare som avgår sedan de misslyckats att på allvar utmana Tony Blair. Efter en turbulent tid i Kristdemokraternas ungdomsförbund, KDU, valdes idag 26-åriga Ella Bolin till ny ordförande. Hon tar över efter Erik Slottner som fått mycket uppmärksamhet som öppet homosexuell kristdemokrat. Bolin har profilerat sig med mjuka frågor som miljö, jämställdhet, familjepolitik och fri invandring. USAs president Bush anlände till Lettland ikväll. Besöket i huvudstaden Riga utgör första anhalten på en resa i Europa där fokus ligger på firandet av att det gått 60 år sedan andra världskriget tog slut. Imorgon möter Bush ledarna för de baltiska länderna.
Baltstaterna har riktat hård kritik mot att Ryssland inte erkänt att Sovjetunionen ockuperade deras länder under 50 år efter kriget. De flesta ur andra världskrigets soldatgeneration är borta idag, men det finns ögonvittnen som kan beskriva de ohyggligheter som pågick. Nyheterna har mött en för detta barnsoldat som på tyskarnas sida deltog i slutstriden om Berlin för 60 år sedan. Vi kämpade från gata, från kvarter, från ruiner till ruiner, från hus till hus. Günther, som nu lever i Sverige sedan 4 decennier, var 16 år när han kommenderades in i slutstriden om den tyska huvudstaden. Han har hela livet försökt undvika minnena från dessa skräckdygn. Men nu när hela världen firar krigsslutet kommer bilderna tillbaka. Och det pågick i 4 dagar och 3 nätter. Och i det helvetet trodde vi fortfarande, vi pojkar, att vi kunde vända krigslyckan till vår favör. Den forne barnsoldaten gifte sig så småningom med en judinna och kom först många år efter kriget till insikt om vilka brott tyskarna begått. Günthers egna erfarenheter under krigsårens uppväxt långt från sin familj i en nazistisk elitskola har präglat honom och hans liv. Vi var 4 pojkar som låg i en ruin i ett hus bakom en väg och sköt mot de där ryska tank som kom emot oss. Och jag smög just till rummet bredvid för att hämta mer ammunition. Och då hörde jag en förfärlig smäll. Och när jag kom tillbaka till det rummet, då fanns det ett stort hål i väggen. Och mina 3 kamrater var döda. Allihopa. Den som kuggar på körkortsprovet får chansen att rätta till felet på körskolan och sen kvittera ut sitt körkort. Det hoppas i alla fall Vägverket. Och nu vill man inleda försök bland annat i Umeå. Inom en snar framtid kan den som kuggar på körkortsprovet slippa att köra upp igen. Vägverket vill att elever som gör ett fel vid uppkörningen ska få chansen att rätta till misstaget på en auktoriserad körskola och sen kvittera ut sitt körkort. Mindre allvarliga bristerna vill vi då se om vissa trafikskolor med en hög kompetens ska kunna ta ansvaret för och släcka de tvåorna utan att man behöver komma tillbaka till Vägverket. Vägverket jämför med bilprovningens system där verkstäder kan rätta till och godkänna brister i efterhand. Redan i januari vill man dra igång testverksamheten på flera platser i landet. Men enligt Näringsdepartementet krävs en lagändring så det kan dra ut längre på tiden. På körskolorna är idén populär. Det funkar ganska bra. Vi ska träna lite mer på det nästa gång. Jag tycker att det är en jättebra idé. För att då slipper man göra om alltihopa. Och ja, det känns lite onödigt att göra om allt då, om man bara gör ett litet fel. Och nu dags för ekonominyheter från Dagens Industris redaktion. Unni. Tack så mycket Ulrika. Securitas rykte solkas nu av en ny insiderskandal. En knapp månad innan en mycket positiv kvartalsrapport presenterades så köpte vice vd:n aktier i bolaget för 25 miljoner kronor. Affären gav stor vinst när aktien steg efter rapporten. Securitas-ledningen har inte brutit mot insiderlagstiftningen men Finansinspektionen ska ändå utreda ärendet. Och Håkan Winberg tar lätt på saken. Egentligen så är det alltid fel timing när man sitter med väldigt mycket. Alltså när man sitter med information eller i en sån position och då får man ju, alltså det är inte säkert att det har blivit bättre av att vänta. Det skadar ju dessutom aktiemarknaden och förtroendet för aktiemarknaden. Det här är lika allvarligt varje gång det sker faktiskt. Hamnarbetarförbundet startade idag en övertidsblockad i 12 hamnar. Hamnarbetarna vill ha ett kollektivavtal med arbetsgivarna men de har skrivit på med transport. Arbetsgivarna hävdar att konflikten ligger mellan de två facken och handlar om vem som ska organisera hamnfolket. Fackbråket kan bli kännbart för 95% av all export och import i Sverige går med båt. Ja, i längden kan det ju bli
att det blir i princip stopp för all övertid. Även alltså på hela veckan. Och det kommer att få väldiga konsekvenser för oss. För i just en hamn där jobbar man väldigt mycket övertid. När fartyget ligger inne så då jobbar man. Inom kort har sista Star Wars-filmen premiär. Och kraften från episod 3 lär kännas. För nu riktas den mot din plånbok. Snart får alla Star Wars-frälsta ta del av den sjätte filmen om kampen mellan gott och ont i George Lucas rymddrama. Men kampen om de unga fansens pengar har redan börjat. Det är väldigt mycket pengar för en ungdom som vill köpa det här spelet. Och för många kan det ju vara hela månadspengar som ska användas till det här i så fall. Och jag tycker det är viktigt att man pratar med sina ungdomar om vad man vill att månadspengen, vad man tycker att de här pengarna ska användas till, så att man är överens om det. Skulle ni kunna tänka er att köpa det? Ja, definitivt. Ja. Hur länge får du spara? I 6 månader. Mm. Vad har du i månadspeng? 100 spänn. Hur vanligt tror du att föräldrarna får skarva och lägga till några 100 lappar? Det tror jag är väldigt vanligt, och både ungdomarna och föräldrarna är utsatta för en väldig marknadsföring när det gäller just dataspel och sådana prylar, så att det kan ju vara svårt att stå emot. Trevlig helg. Tack Gunni. Direkt till sporten, Marika. Mm, tack för det. Vi börjar med att berätta att CSKA Moskva kan komma att frånta sin finalplats i UEFA-kuppen efter skandalen i samband med semifinalen mot Parma igår. De ryska supporterna kastade in en fackla som träffade Parma-målvakten Luka Bucci. Och idag lämnade italienarna in en protest till UEFAs disciplinkommitté som nu ska granska händelsen. Publiksiffrorna i damallsvenskan sjunker. Till exempel var det bara 522 personer som såg regerande mästarinnorna Djurgården Älvsjös premiärmatch. Och nu tycker även spelarna att man måste bjuda på bättre underhållning. Jag tror framförallt det för att jag tycker inte vi har bjudit upp till så pass bra spel. I och för sig så vet ju inte publiken det innan första matchen då, men det kan ju också varit det var klyschorna, vädret, mycket annat som händer, många andra sporter och finaler som går i Sverige, men vi får se här i fortsättningen om vi kan skrapa hit lite på folk. Inte alltid attraktivt spel, färre framgångar och låga publiksiffror där det är svårt att nyrekrytera en kräsen publik. Publiktillströmningen efter VM för 2 år sedan är ett minneblott. Och damfotbollen är i en krisperiod där en framgång i EM är ett måste, eller i alla fall bra väder under matchdag. Jag skulle inte säga att det är en kris. Däremot så vi inom klubbarna måste verkligen jobba för att rekrytera publiken på ett hårdare sätt. Det är en stor konkurrens inom Stockholmsfotbollen, eller överhuvudtaget så konkurrerar vi med andra sporter. Vad är värsta tänkbara scenario inför matchen imorgon hemma mot Umeå? Vädret är väldigt väderberoende. Så hoppas vi för sig att inte alla åkt iväg till sina landställen och lagt i båten i helgen på Kristi Himmelfärdshelgen. Det är nog det värsta scenariot. I want to tell you my side of the case. Jag ser hellre Anja Persson än Fredrik Nyberg. Jag såg hellre Magdalena Forsberg än killarnas skidskytte. Jag följer hellre Annika Sörenstam än Jesper Parnevik. Och jag ser hellre Elfsborg i Göteborg än fotboll i damallsvenskan. Det där sista skulle jag helst inte ha sagt av strikt politiska skäl. Men jag gör det ändå. För det är inte mycket märkvärdigare än att vi väljer den underhållning som attraherar oss mest. Det har inte ett dugg att göra med killar och tjejer. När utbudet är så stort som i 08-området kommer allsvensk damfotboll långt ner på listan. Spelar ingen roll hur du försöker marknadsföra. Ska du välja så ser du hellre Djurgårdens herrar mot Halmstad än tjejerna mot Sunnanå. Det valet gör du oavsett om du är kvinna eller man. Och lika enkelt är det ju Umeå när valet står mellan Hanna Ljungberg och Division 2-fotboll. Det blir så fel när förstår sig påare, och de är främst kvinnor i det här sammanhanget, vill göra bevakningen av damfotboll till ett slagträ i feministdebatten. Hade de bara gått och sett en match i damallsvenskan så hade de upptäckt att det alltid är fler killar än tjejer på läktarna. I want to tell you my side of the case. I vintras utsågs han till bäste back i NHLs farmarliga, och hittills har han varit Tre Kronors bäste back i VM. Nu ser Niklas Kronvall fram emot morgondagens drabbning mot världsmästaren Kanada. Jag tycker det har väl gått skapligt. Sen ska man väl kanske inte glömma bort heller att vi har väl kanske inte mött de starkaste nationerna på pappret då. Visst, Finland brukar alltid komma hårt, men jag tyckte de såg
rätt så bleka ut faktiskt. Vi spelade en riktigt bra match mot dem. Det ska bli kul att se nu då när vi möter tuffare motståndare på pappret i alla fall. Med plus 6 har han bäst plus minus statistik i hela Tre Kronor. Trots det är det han som tvingas samla ihop puckarna efter träningen. Han är ju yngst om man bortser från Henrik Lundqvist som har någon slags amnesti för att han är målvakt. Ja, det är ju det va. Så jag är rädd för att jag får ta på mig det. Borde inte du samla puckar? Varför det? Du är yngst. Ja, jo. Om jag är kvar i alla fall. Det må inte börja. Jag får väl hjälpa till då. Har ni studerat Kanada? Vi var några stycken som åkte ner och kikade lite på dem igår när vi mötte USA. Sen har vi haft ett kortare möte idag på förmiddagen. Vad tycker du? De har ju, tittar man på pappret så har de ett grymt bra lag. Man vet ju hur matchen kommer bli. Det kommer bli tufft och intensivt. Vet mycket, de spelar ju jäkligt rakt. Va? Över röd och sen kommer de med en jäkla fart. Mycket folk på mål. Så har det ju alltid varit och kommer alltid vara. Det är klart man ska ha respekt för dem, men absolut inte för mycket tror jag. Schysst. Tack så mycket. Gå och plocka puckar då. Ingen allsång på Rättvikstravet ikväll, även fast Anders Lundin var på plats. Ja, travtränaren alltså. Han hade uppvisning med Björnstarke Dashing Step som hittade till ledning tidigt och sen stonkade på i sitt eget tempo. Lundin bjöd på segergest och meddelade att nästa start blir i V75 på Rättvik om 2 veckor och en dag. Om vinnaren i dagens dubbelett visade styrka så var det ingenting mot vad Nye Marandast gjorde i DD2. Hans Strömbergs häst travade i tredje och fjärde spår under hela slutrundan och kunde trots detta svara favoriten 2 Mob Muscle till slut. Nu väntar vi 75 på Rättvik även för vinnaren i DD2, Nye Marandast. Dömen ikväll på Rättvikstravet lyder 4-9 till oddset 10-31. Det var allt för ikväll. Imorgon blir det mer sport. Tips lördag 15.30 och så sporten förstås i 19.00-nyheterna. Borås djurpark har fått tillökning. Tidigt igår och morse föddes den här lilla elefantflickan av mamma Dudu. Bebisens födelsevikt uppges vara 75 kilo. Vad den lilla ska heta inte bestämt än. Det dröjer innan allmänheten får besöka henne. Först ska mor och dotter få lite tid för sig själva. Nyheterna är åter imorgon bitti i Nyhetsmorgon lördag. Nu kommer Tone med vädret. Trevlig helg. Vädret i samarbete med Kom Hem, TV, bredband och telefoni. Riktigt, riktigt god kväll. Det lågtrycksbetonade ostadiga vädret det fortsätter en och en vecka. Och idag har vi haft ett område med tilldels kraftiga regnskurer som berört Götaland, Svealand och södra Norrland. Och det rör sig nog åt nordost. Under natten kommer det på många håll här till att klarna upp. Men det fortsätter bara sakta norrut över södra mellersta Norrland. Och det är framförallt Ångermanland och Jämtland vi väntar de största nederbördsmängden under morgondagen. I södra Sverige växer till en del stackmoln fram på dagen och också troligtvis en del skur fram emot eftermiddagen. Som sagt, mycket moln i Norrland, en hel del regn också i fjällen i högre terräng. Inslag av snö kan komma en decimeter. Det ostadiga vädret fortsätter som sagt, troligtvis tidvis mer ökad molnighet i södra Sverige under söndagen. Fortsatt en hel del moln och mycket regn i landets norra del på söndagen. Måndag troligtvis tillfälligt lite mindre här i norra halvan. Fortsatt mycket regn i söder och efterhand kommer det här regnområdet och lågtryck att dra sig in över nordöstra delen av Norrland. Och på tisdag kan det komma rätt stora nederbördsmängder här, bland annat som snö. Vill jag avslutningsvis påminna er om att vi ständigt uppdaterar både väder och nyheter på tv4.se. Ha nu en fortsatt trevlig kväll och en riktigt härlig helg.